Bra, bra, bra. Kom igen, grabbar! Kom igen, Island! Hop, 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 hop! Ja, ful tackling efter. En sen tackling, ja, där. Efter. Eller hur? Ja, mycket sen tackling. Ja, han tittade inte på domaren, men det började, det var det jag sa. Det var det jag sa. Tur att det var stål så han tål det mycket. Wow. Han gnäller, han tål. Det är så härligt nu. Ja, precis. Han gnäller med han tål. Stål, han tål. Kom igen, Riksdagen! Ja, bra. Vi tar... Ja. Bra, Olof. Bra, Olof! Ja. C'est bien, ça! Liam! Allez, on vient vite, c'est bien! Ja, vas-y! Vas-y! Validé, validé, Axel! Validé, validé! T'es trop! Prends-le, prends-le lui! Prends-le! C'est bon, grabbar! Kom igen nu! C'est bien ça! Ça a payé, tu vas voir. C'est bien, Liam, tout à l'heure, bien! Bien! You need to swear, you need to swear to your client. Stål Svanberg, Sundström, kom igen nu! Ta där! Putain, la paire, là, c'est pas normal! Là. De har ett problem bara med... Ja. Oui. Bra. Oui. De tappar mycket bollar. Ja, det är de gör fel. De gör olika fel som så fort de får byta så kommer de att tappa. Va? De kör ju sina bästa, så fort de byter de kommer att tappa. Ja. Du ser, vi tappar klungan igen, quoi. På den! Ja! Bra, grabbar! Bra press!
It's 10 metres. Back more. Perfect. Validé, validé. Ah shit. Ah, ja, de stoppar han bra ändå. Det är bra försvar. Ja. Bra Liam! Bra! Bra Andreas! Mycket bra kämpat! En lögn första match, jag glömde jag. Vi tar dem direkt till reserven. Ja, exakt. Bra. Akta, akta, akta! Nej, säg ingenting, säg ingenting. C'est pas grave, on s'en fout ça. On s'en fout. Et bra försvar grabbar, mais kom igen. Kom igen Alexander, kom igen! Ils sont pas bons mêlés pour l'instant. Mais c'est bon, ils klungan. Nej, inte riktigt varma. Nu, äntligen. Okej, de har grova killar framför sig. Det är inte lätt. Validé! Kom igen, vi har sett på honom! De tacklar jävligt sent. Bra, Erik! Vadå? Kör! Aj. Tryck! Bra! Tryck! Bra! Bien! Bra Olof! Bra Olof! Snabbt Olof! Vad är det nu? Käftig grabbar! Kom igen nu! Vi kan bättre! Kom igen! Hej! De tog ju sista bra. De har tagit de sista två. Ja, det var nära, men de tog det i alla fall. Vi slutade, vilket var bra. För att, det är ganska tufft. Det framme. Titta nu! Bra! Det är med, det är kvar då.
Vad är det nu då? Vad är det där? Nej, jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. Jag fattar inte heller vad han gör. Fokus grabbar, fokus! Bra! Kör! Ute! Kör! Lång! Spring your roll! Fokus, akta! Line up, I said you have 25 minutes, okay? You could have had a quick one. Fokus, grabbar, fokus! Ja, det ska funka, lugn! Just nu, 3 minutes. 3 minuter kvar, Bra Axel! Oj. Allez, rapide lui, vas-y mon petit cheval. Allez mon petit cheval. Allez, allez, allez. Allez. C'est bon. Et voilà Liam, voilà. Mycket bra. C'est bien ça. Bra grabbar. Ok, on lutte en vidé grabbar. 2 minutes kvar. Kom igen. Allez, on est bon là, à toi. Tänk. Kom igen Ekström. 10 meter nu är det. Så. Ja då. Ja, det är på den svaga sidan. Där måste de titta lite för de skulle ha dragit på den här sidan. Ja. Eller hur va? Vad sa du? De skulle ha dragit ut kicken här. Ja. Måste titta lite vad vi har spelare när det går långt här. Lidina, Erik! Erik! Exakt. Bra. Bra. Kom igen! Bra. Tippa upp här. Det är det bästa som kan hända oss för dagen. Ja, ja, ja. Det kommer att höja hela grejen direkt. Istället för att bara slappa. Ja, absolut, eller? Absolut. Det är perfekt egentligen. Ja, perfekt utträning, coaching. Ja. Titta vad starka de är. De trycker bort det. De trycker bort. De är väldigt starka i utträningen. Nu ligger han på bra. Oj, bra. Kör! Tussar! Kom igen Alexander, kom igen! Ils sont pas bons mêlés pour l'instant. Mais c'est bon, ils klungan. Nej. Inte riktigt varma. Nu äntligen. Okej. De har grova killar framför sig. Det är inte lätt. Validé! Kom igen, vi har sett på honom! Han tacklar jävligt sent. Bra, Erik! Vadå? Kom igen nu! Hej!
Kör! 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 Aj. Tryck! Bra! Tryck! Bra! Björn! Bra Olof! Bra Olof! Snabbt Olof! Vad är det nu? Käftig grabbar! Kom igen nu! Vi kan bättre! Kom igen! Hej! De tog ju sista bra. De har tagit de sista två. Ja, det var nära, men de tog det i alla fall. Vi slutade, vilket var bra. För att, det är ganska tufft. Titta nu! Bra! Bra! Det är med, det är kvar då. Vad är det nu då? Vad är det där? Jag fattar inte heller. Fokus grabbar, fokus! Bra! Kör! Kör! Ute! Lugn! Spring your roll! Fokus, akta! Line up, I said you have 25 meters, okay? You could have had a quick one. Fokus grabbar! Just nu, 3 minuter. Ja! 3 minuter kvar grabbar, 3 minuter! Fokus! Ja! Redan nu, backa! Ja! Robin! 3 minuter kvar! Bra, Axel! Oj. Allez, mon petit cheval! Allez! C'est bon! Et voilà, Liam! Voilà! Mycket bra! C'est bien ça! Bra, grabbar! Ok, on nu tar vi det, grabbar! 2 minuter kvar! Kom igen! Allez, on est bon là! À toi! Tänk. Kom igen, Ekström! 10 meter nu, ja. Så. Ja, då. Ja, det är ju vår svaga sida. Där måste de titta lite, för de skulle ha dragit på den här sidan. Ja. Eller hur va? Vad sa du? De skulle ha dragit ut kicken här. Ja. Måste titta lite var vi har spelarna när går långt här. Det är Erik! Axel, bra. Bra. Kom igen! Bra. Tippa upp här. Yeah.
annons, det är det bästa som kan hända oss för dagen. Ja, ja, ja. Det kommer att höja hela grejen direkt. Ja, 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 ja. Istället för att bara slappa, ja, ja, absolut, eller? Absolut, absolut. Det är perfekt egentligen, ja, perfekt utträning, ja, coaching, ja, synpunkt. Titta vad starka de är, men de trycker bort det. De trycker bort, de är väldigt starka i utträningen. Nu ligger han på, bra. Oj, bra. Bra. Kör, kör! Kör!